Hej och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas att allting är superbra med just dig där hemma. Med mig så är det bara bra idag. Jag står och dricker lite smoothie här bara för att jag försöker få ikapp lite av tiden, eller vad man ska säga. Jag ska alldeles strax iväg till frisören nämligen. Så att jag har bara slängt upp håret i en tofs här bak. Pallar inte riktigt att göra någonting för det känns ganska onödigt att fixa det innan man ska till frisören, och där så svettar de det ändå, så då blir det ändå kaos liksom. Så där har jag bara satt upp det helt enkelt. Så jag ska ta och dricka upp här. Borsta tänderna, ta ut mig i sin sista runda. Och sen så tänker jag att vi drar iväg mot frisören och får det överstökat. Och sen så har vi även lite andra ärenden och sådär som ska hinnas med idag, tänker jag. Men alltså ljuset och sen att jag har uppsatt hår. Nej, det här känns inget bra. Men i alla fall, nu är jag färdig här hemma, så nu ska vi dra iväg mot frisören. Jag kommer inte att filma någonting inne hos frisören, men vi kommer ses bara om en liten stund för er och om en lite längre stund för mig då. Men vi syns i alla fall sen när jag har varit inne hos frisören och är färdig. Alltså det här med att hitta parkering här var verkligen inte det lättaste. Nu har jag äntligen hittat en, jag har varit inne i ett parkeringshus och kört och grejat en massa. Men i alla fall, så nu har jag äntligen hittat en parkering här. Så att nu är det typ 4 minuter kvar tills jag ska vara hos frisören, och jag har ändå fått parkera en bit ifrån. Så att ja, nu får jag skynda mig helt enkelt, så vi syns alldeles strax där igen. Och där var jag klar inne hos frisören, och jag ska vara helt ärlig, det blev faktiskt väldigt bra, tycker jag, än så länge. Nu har jag inte kollat sådär supernoga, och det är svårt att se med jacka på och allt sådär, så att, men ja, det ska visa er bättre sen när vi kommer hem självklart. Jag sitter nu utanför Rusta, för jag tänker att jag ska passa på att gå in en stund här helt enkelt och kolla lite mer så jag är iväg. Och sen har vi även lite andra ärenden, men jag tänker att jag tar Rusta nu innan jag åker hem och rastar mig i en liten sväng och sådär. Och så känner jag att jag behöver käka någonting snart, för den där smoothien mättade inte sådär supermycket. Men en runda in på Rusta först, så ser vi helt enkelt om vi hittar någonting kul där inne. Tänker lite att jag ska kolla in ibland julsakerna och sådär självklart, så ja. Vi får helt enkelt se om vi hittar något kul. Men hur god är inte du då? Hur god är inte du? Vi är i alla fall hemma nu ifrån frisören och ifrån att ha varit på både Jysk och Rusta blev det där. Så jag tänker att jag ska ta och ta ut den här lilla tjejen i lite runda där. Och sen därefter så kommer ni att få se vad jag har köpt för någonting. Jag köpte inte så här supermycket. Men det är lite småsaker i alla fall, och jag har en tanke med det mesta jag köpte. Så att ja, vi ska få se alldeles strax, men vi ska bara ta och ta ut mig i en runda där först. Kom där, där kom där. Kom där. Bra, Amici. Så istället för att bara rabbla upp en massa saker som jag har köpt, vilket kanske för vissa är roligt att kolla på och andra tycker det är väldigt tråkigt, så kommer jag ta och visa vad jag har köpt samtidigt som jag tar och placerar ut det i lägenheten då, för att allting har ju sin plats, eller vad man ska säga. Så jag har helt enkelt köpt 2 stycken såna här lådor, typ flätade lådor kan man säga, svarta. Så vi tänker att vi ska ha ovanför hatthyllan här uppe. Så en till Daniel och en till mig då. Så jag har ju tänkt att de ska vara här uppe då. Brandfilter vet jag inte riktigt vad vi ska ha. Men jag tänker att en sån här är min och en är Daniels, som sagt. Så att en kan ju stå där, den kan vara min. Och den kan vara Daniels då, så han kan ju ha till exempel sin keps där i då. Och jag kan ju ha mina mössor i den andra. Alltså det här är så bra, det blir så bra. Jo, men det där blev ju skitbra hörni. Och jag tänker att när vi håller på i hallen så köpte jag även ett ljus här. Nu går jag ifrån lite olika ljus här i lägenheten, så att jag vet inte riktigt hur det blir i kameran här. Men jag köpte i alla fall ett sånt här LED-ljus som jag tänker att vi ska ha i den här lilla lyktan där. Ja, det är lite skillnad på färgerna mellan de här, och jag fattar inte varför den här typ lyser grönt. Ja, inte sådär supersnyggt kanske, men ja, det får vara där så länge. Sen när jag var inne på Rusta så hade de även billiga hundben, så jag passade på att köpa några sådana då till Macy. Vi köpte ett par, alltså en riktigt storpack här av dagen med lite mindre, typ smalare ben som hon brukar äta på. Men nu köpte jag 3 stycken lite tjockare här. Så en sån håller hon på och käkar på för fullt där nere nu, den är snart slut. Så det är ganska skönt att ha henne underhållen en liten stund där i alla fall.
Men då kan vi ta och lägga undan sen, tänker jag. Och nästa sak, nej men vi kan ta den här också förresten. Jag köpte också bara en liten snögubbe där, som jag tänker att jag ska ha tillsammans med nissedörren och den som jag köpte på Ullared. Så den tar vi och lägger in ibland de sakerna där. Men resten som jag har köpt här, det är 4 saker. De tänker att jag visar tillsammans här, för att de ska liksom vara tillsammans, eller vad man ska säga. Så vi tar och slår oss ner på golvet, så ska jag visa vad jag köpt för något. Det jag köpte var i alla fall, så jag köpte en julgran, en plastgran. Och den här är då 1 meter. Och det ser ju inte ut att vara 1 meter, men man följer liksom ut den. Pussla ihop den på något vis där. Så där ska vi ha ute på balkongen, tänker jag, ute på bordet där. För att självklart så vill vi ha lite större julgran inne i lägenheten, men ute på balkongen så kan det vara lite mysigt så, tänker jag. Köpte även en julstjärna till, och så fick man lite glitter till där, men den ska jag inte använda, utan jag köpte istället lite annat glitter här. Ja. Där, och sen så köpte jag även en ljusslinga till den där. Och sen så tänkte jag köpa julgranskulor, där vi har ganska många julgranskulor om jag inte minns fel. Så då kan vi lika väl ta de som vi redan har i dagsläget och hänga lite på den här också. Men alltså jag kan inte bärga mig längre, utan jag kommer ta och sätta ut den här idag. Jag kommer göra det. Daniel kommer inte bli glad när han kommer hem, men det är någonting vi får ta helt enkelt. Så att vi kör. Ja, men så här blir det när man har byggt ihop den här. Och jag ska självklart ta och fälla ut grenarna på den och lite sådär och fixa till toppen och så. Och det tänkte jag att jag gör under en snabbspolning där, så att ni slipper sitta och se att jag tar ut varenda gren, för det kan ju bli lite drygt i längden. Så att jag ska ta och göra det, och sen så tänker jag att vi tar och pyntar det lite grann sen. Så får vi helt enkelt se hur den blir. Det här blev ganska bra. Den rev sönder hela min hand. Har du blivit riktigt färdig nu? Idag har du lite blivit. Vill du vara med? Ja. Det är första gången du ser gran, mamma. Men där i alla fall så nu ska vi ta och... jag tänker att vi börjar med stjärnan kanske. Fast stjärnan ser dock ut och glittrar ganska mycket. Så att jag tror nästan att vi väntar med den i alla fall. Men vi kan ta och börja med ljusslingan. För att den tänker jag att den vill man ju... kanske sätta på som ett av de första sakerna där. Så vi börjar med ljusslingan här. Och den här vet jag faktiskt inte alls hur lång den är, utan jag tog bara den här för att den var billig, helt ärligt. Och den kunde vara utomhus också. Jag vill ju ha en som kunde vara både ut och inne. Annars är det många som inte kan vara ute då, utan som bara är för inomhusbruk. Det var jävlar vilken lapp. Snåla inte på lappen här inte. Ah ja, men den kan vi ta bort. Vi ska ju ta och bara sätta dit själva slingan nu, tänker jag. Så, den här blir nog ganska lagom lång ändå, skulle jag tro. Så, det blev faktiskt lite mindre ljus än vad jag hade tänkt mig från början. Men skitsamma, vi kör på det här. Det här blir säkert jättebra. Där, så. Och jag gör den då utifrån liksom mitt håll här. Så att jag vet inte alls hur det ser ut på er sida där. Jag tror det är ganska gles med belysning, till exempel här nere. Men jag gör det utifrån min sida här, och det är den här sidan som vi kommer ha inåt sen då. Sen kommer det även lysa lite så att grannarna kan se och sådär. Men det viktigaste är att det är fint för oss då, va? Men vi ska ta och sätta på lite glitter också här. Jag tänker att jag vill hinna klart med det här innan Daniel kommer hem, så han inte bara... Pekka, vad håller du på med? Så då kan han inte hindra mig sen när det redan är färdigt, så att säga. Sen kanske vi inte behöver ta och tända denna riktigt än. Men jag tänker ändå ta och sätta ut den på balkongen så att den är liksom... färdig och sådär sen. Sådär, det här blir skitbra. Så nu tänker jag att vi tar och bär ut den här till balkongen, så vi kan ta och sätta på själva julstjärnan där uppe också. Nej men alltså hörni, hur mysigt blev inte det här då? Liten gran där och lite ljus runt själva staketet, eller vad man ska säga, räcket där. Supernice.